God morgon på er och gud, nu blir det immigt här på en gång. Nu är det en ny dag. Jag ska bara snabbt visa min outfit. Springer de ifrån mig, grabbarna här. Alltså, det blir immigt direkt när vi går ut i rummet. Men idag är det lördag. Gud, alltså dagarna går så fort. Men vi ska ner till solen nu. Vi ska byta handdukar. Grabbarna fick för sig att de ska bada. Alltså där vid gymmet så finns en pool. Jag vet inte riktigt varför, men de kände att nej, men vi måste prova allt. Så prova allt ni. Alltså verkligen som två barn. Ja, med mina barn. Men det är bra att de kan roa sig lite. Alltså titta. Så fint. Idag ska det vara 38 grader. Jag ska dubbelkolla det sen. Men det stod det igår kväll i alla fall. När jag kollade in för idag. Och det, hörni, det är varmt. Och igår var det över 10 UV. Och det är varmt. Och man kan bränna sig. Nu går Tim in där. ja, vi kan inte byta handdukarna än. Jo. Nu har vi bytt våra handdukar och nu är jag på väg till den lilla butiken som ligger utanför hotellet. För att jag ska köpa några drickor till oss. Alltså jag måste tipsa er. Jag köpte den här drickan. Kass heter den. Första dagen köpte Carl den här fast i citron. Och det här är apelsin. Jag föredrar apelsin, det är gott. Alltså den var så god. Alltså det smakar verkligen liksom apelsinjuice. Och inte typ så här Fanta. Ni fattar. Det är skillnad. Ibland vill man Fanta. Men jag var väldigt tvungen på något som smakade apelsinjuice. Och så här lite kolsyra i. Alltså, ja, den var riktigt god alltså. Så tips om ni ser den här utomlands. En predikate för det här. Ja, från så Kasper. Åh, de har ju kompisar. Åh, de har hittat kompisar. Ni ser söta. Oj, oj, oj. Dränker mig. Vad sa du? Du dränker mig. Dränker jag dig? Cringe. Är det cringe? Nu är du borta från kameran. Jävla gött. Du simmar. Det är gött. Du simmar ut till. Lever du och ber. Vad är det? Vad är det han heter? Var kommer det ifrån? Vad heter han? Ja, men det är typ någon gubbe som är ute och simmar till sjöss. Vad är han heter? Nu simmar du i bild. Ja. Du simmar i bild, Kai. Du simmar ur bild, inåt. Bäst är han som kommer springa där genom trädgården. Det kommer en björn, spring på helvete, gubbjävel! Titta Ola, det kommer en björn! Passa dig! Spring för helvete! Förut så simmade vi härifrån dit och tillbaka. Det var rätt trevligt, ändå lite flås. Där går de. Överge mig. Klockan är nu 2:30. 2:30 menar jag. De går nu. De har gett upp. Som vanligt. Veklingarna. Jag ska ligga kvar. Ska jag. Ska läsa lite tänker jag. Men de kommer tillbaka med vatten och chips till mig. Det får de allt. Ta om de ska överge mig faktiskt. De skulle kolla på fotboll eller vad det var. Och imorgon. Det ska bli kul för att det finns i en gammal del här i Alcudia, Old Town heter det, gamla stan. Vi körde förbi det på väg till vårt hotell. Jättefint, så här ser ut som en borgruin typ. Så går man in där och ser en massa gator. Och där är det
marknad på tisdagar och söndagar. Så det vill jag tipsa om ifall ni ska hit. Det är från morgonen till typ strax efter 2. Så att det är ju mitt under soltimmarna. Men det är ju för att, jag vet inte varför de har det då. Men de har det då i alla fall. Marknad. Så vi ska dit. Nu blåser det säkert mycket här. Vi ska dit imorgon i alla fall. Jag har börjat en ny omgång med The Vampire Diaries Madness. Det gjorde jag... Nu har jag fått något här igen. Ja. Jag började kolla igen nu innan vi åkte hit. Och alltså, The Vampire Diaries, alltså ni som har följt mig alla år, ni vet. Ni vet. Alltså jag har kollat om på den här serien ett x antal gånger. Och det var alltså verkligen nyligen, för några månader sedan, då började jag kolla om igen. Och då såg jag nog bara första säsongen. Och sen så fortsatte jag inte. Så att, alltså den där första säsongen, den kan man ju utan till. Eller jag kan mycket utan till, men ni fattar vad jag menar. Så att jag hoppade in på säsong 2. För jag var, grejen att jag var osäker på vart jag var. För jag tänkte, ja, men då fortsätter jag ju där jag började för några månader sedan. Men det var på Netflix. Men de har ju flyttat The Vampire Diaries till HBO nu. Så den fanns inte kvar på Netflix. Så då kunde jag inte se vart jag var. Ja, så då tänkte jag, ja, men då kör jag väl att jag börjar på säsong 2. Och jag är på avsnitt 11 nu. Alltså den här serien. Så medan grabbarna kollar klart på andra halvleken, så kan jag kolla på ett avsnitt. Alltså jag hör verkligen Tim ropa från rummet bredvid. De är ju där. Det är Helsingborg som spelar hans lag. Så ja. Alltså hela rummet vibrerade nyss. Vad Tim hoppade där. Hör ni? Jag sitter här och redigerar och Carl har varit och handlat. Och han köpte dricka till mig. Utan att jag visste det. Men... Nu verkar det som att det är att jag inte kan dricka dem. Vad heter vete på engelska? Wheat. Wheat. Det verkar som att det är typ någon öl blandat med någon lemonsida kanske eller något. Så jag kan verkligen så här, pluspoäng. Går och köper. Malt står det i alla fall. Malt? Det tror du inte va? Vad är malt? Malt är en typ av... Ja, det står typ inte på engelska. Nej. Men du får googla på den då. Ett pluspoäng, att han går och köper dricka till mig utan att jag ens ber om det. Minus, det är gluten. Vi får googla på det. Du googlar på namnet. Det är någon, vad den heter. Damlemion. Åh gud. Sådär, nu är jag färdigfixad inför middag. Och jag ska visa min look. Så, här. Smink, the usual. Jag får fråga om vilken läppkombo jag använder. Först är det en, vad heter det, en läpphenna från, det är Morphe Love Bite. Sen har vi Charlotte Tilbury läppstift. Varför tappar jag en pillertalk? Och sen så har vi det här Buxom läppglanset i färgen White Russian. Den här toppen och den här kjolen jag köpte på marknaden här. Someone's knocking. Hola! Kan jag gå så här eller ska jag byta? Det går bra. Jag hörde att Helsingborg vann. Det hördes genom väggen, ska jag säga dig. Och så lät det. Ja, man måste fira när man väl vill. Det är inte ofta. Nej. Ja, det är båda gott idag faktiskt. Goda grejer. Här har vi en dessert. Spännande. Nej, nu ska jag ta och plocka mat så får ni se vad jag har plockat. Här har vi min mat. Vi har lite kyckling, potatis, en annan variant på potatis. Paella med fläsk, aioli och lite sallad. Vi ser vad den här paellan är. Fan, det är gott. Lite aioli, tema. Ska man ha det? Ja,
men du kan. Vill du ta första utan? Mm. Det var gott. Jag vet inte hur jag ska äta riktigt, för den kommer ju... Skulle... Ja, det gick. Skada av dem. Men vart var chokladen det skulle vara i? Ja, men det är nog choklad utan. Jaha, jag trodde det skulle vara i. Var det gott? Typ äppelpaj, fast päronpaj. Mm. Ja. Det smakar som päronpaj. Mm. Denna middag var faktiskt en av de bättre. Eller ja, den bästa faktiskt. Alltså... Mycket olika valmöjligheter, sen är jag ju lite kräsen av mig. Men grabbarna var väldigt nöjda och tyckte att det var bättre i alla fall. Jag tyckte också att det var bra. Oj, kolla vilken färgskillnad. Vad bra. Men de drog i alla fall in nu till centrum en sväng, för vi skulle köpa vin. För vi tänkte sitta och spela kort idag. Vi pallar inte gå runt massa idag. För att vi ska gå runt massa på marknaden imorgon. Men under tiden så ska jag redigera thumbnailen på min vlogg. Dag 3 och 4. Så jag kan ladda upp den! Här kan vi lägga alla våra tillhörigheter i den. Och sen så har vi bubbel i muggar. Så ska vi spela kort. Och så fick man en god tidlampa. God morgon, morgonkaffet. Jag klickar på knappen som var där. Mm, jag måste visa för våra katter är hos Kås föräldrar på sommarkollo när vi är iväg. Och vi får massa uppdateringar på katterna. Alltså jag smälter. Alltså jag smälter, de är så söta. Och Kås mamma har nog omedvetet tagit med live-foto. Och då när man håller in nu så kan man se en liten videosnutt på dem. Håll inne. Och där ligger Alfons. Alltså jag kan alltså ju då. Han ligger han en nana. Det är bara morgonbit. Och Alfons. Jag saknar mina pojkar. Men nu är det sent. Nu är klockan 10:11. Imorgon ska vi upp tidigare än vanligt för att vi ska då på den här marknaden. Så vi ska äta frukost och sen ska vi bege oss. Så det ser vi fram emot. Jag är jättetaggad. Är det Bayern? Är det Bayern imorgon? Bayern! Ja, okej. Ja, så vi hörs imorgon. God morgon på er. Oj vad det var immigt på min lins, såg jag nu. Det är så fuktigt, vet ni. Men idag är det söndag, klockan är 9:20. Vi har kommit upp tidigare idag, vi har ätit frukost. Och nu är vi på väg in till stan för att ta en taxi till gamla delen av Alcudia. Och inne där ska det vara en marknad idag. Det är marknaden på tisdag och söndag. Och det sjuka är att när vi vaknade så var det faktiskt molnigt. Så att det var ju perfekt. För det går inte att sola ändå. Och jag blev lite bränd igår, alltså. Jag ska inte ljuga. Så att det är bra att jag inte får sol på mig så här jättelänge idag. Men varmt är det ju fortfarande. Men det ska bli kul. Jag ser väldigt mycket fram emot den här marknaden. Jag hoppas att den är stor. Och att det finns mycket grejer. Jag är ute efter ringar. För att jag vill specifikt ha en ring till mitt lillfinger. För det är så svårt att beställa ringar. Så jag vill man ju gärna prova dem.
Och jag hoppas att jag kan hitta en fin silvrig ring. Är ni ute efter någonting? Vad vill ni hitta på marknaden? Ingenting. Oliver. Oliver. Det låter bra. Oliver. Det går nog att lösa. Magnetjakten har kommit till ett slut. Jag tror vi har hittat the one. Den var väldigt fin. Vi köper den då. Ja. Nu är klockan 12:15. Vi har kommit tillbaka till hotellet från den här marknaden. Alltså jag ska inte ens. Vi stod verkligen i kö för taxi i typ 40 minuter. Ja. Men nu har vi kommit hem. Alltså det var väldigt mycket folk där. Så att det var ju därför. Det var svårt att få tag på taxi. Och vi var inte sugna på att gå i den här värmen. Men nu har det ju fast sprukit upp. Det är sol igen. Så det var väldigt bra planerat av oss. Att ta marknaden på en molnig dag. Och det har varit vår enda molniga dag. Så det är nice. Och nu är solen tillbaka. Och nu ser vi fram emot att... ska vi spela? Den är kall. Hoppa ner i vattnet. Och svalka oss. Så det ska vi göra. Och på marknaden så köpte jag en magnet. Och sen så köpte jag en present till en av mina bästa kompisar. Så... ja. Det var trevligt. Hej Kallis! Hej! Ja, det var skönt att ta ett dopp nu alltså. Efter marknaden. Jag chillar om sin bromance. Love is in the air. Jag bara håller på att kolla på fotboll. Jag sitter och läser. Klockan är 3:50. Jag har hållit mig i skuggan helt idag faktiskt. Sen vi kom hem från marknaden. För att jag brände mig lite grann igår. Jag tror att det var alltså, så här, när det kom typ sista soltimmen innan jag skulle gå upp. Så hade jag typ badat och så smörjde jag inte på mig igen. Och då var jag liksom utan UV. Och då tror jag att det brändes till där lite. Men för annars är jag jättebra på. Alltså jag smörjer in mig alltså hela tiden. Alltså verkligen hela tiden. Och bättre på. Varje gång efter badat. Även om jag bara ligger och solar och svettas. Jag bara smörjer på igen. Och så. Så att ja, det var lite irriterande. Så att jag har bara varit i skuggan idag. Vilket är skönt. Jag har kollat på 2 avsnitt av The Vampire Diaries. Alltså mitt hjärta alltså lever för den här serien. Och jag håller på nu att läsa. Jag är 43% in nu. Ni som har sett vloggarna. Jag läser Shatter Me. Jag tycker faktiskt att den är väldigt bra. Alltså nu har jag verkligen kommit in i det. And I love it. Verkligen. Jag är på kapitel 29. Det är väldigt bra nu. Nu gillar jag skiten. Det tar ju lite tid ni vet att komma in i en ny bok. Men också varför jag är i skuggan idag är ju för att imorgon har vi bokat att vi ska åka med ut på en båt. Och kolla på grottor. Så spännande. Så vi ska åka i grottor verkar det som. Och sen ska vi snorkla tror jag från båten. Jag är jätterädd för snorklingbiten. Eftersom att jag är så rädd för hajar. Alltså jag är så himla rädd för hajar. Även för jag inte tror att det skulle vara några. De tar ju inte ut. Alltså en båt full med turister. Till där det finns hajar liksom. Men man vet aldrig. Det är så jag alltid tänker att. Det finns en procent chans vet ni. Så det är läskigt. Men det ska bli kul. Och då i och med att vi ska vara ute. Alltså jag tror att. Vi åker kanske typ
10-11 kanske. 10-11 någonstans. Så det är verkligen på de starkaste soltimmarna. Och då vill jag verkligen inte ha legat i solen idag också. Och verkligen bränt skit nu, men jag vet. Men det ska bli superspännande i alla fall. För jag har aldrig åkt med på någon sån här tur när jag varit utomlands. Varken på Cypern eller på Kreta. Så det ska bli väldigt kul. Och så kanske man får mer smak på att göra det. Jag tycker att det är lite läskigt med att när det är massa andra turister. Och så ska man sitta på en båt med massa människor. Och ja, ni vet ju hur jag har det med människor. Jag tycker det är läskigt. Jag är ju en enstöring. Och antisocial. Nej, jag är ju social faktiskt. Med dem jag gillar. Nej, så att nu så ska jag fortsätta läsa. Nu är det väldigt spännande i min bok här. Också, alltså ser ni det på det här eller? Varje gång jag tar en bild med min Kindle. Så håller jag den upp och ner. För att jag beställde ett skal. Som jag skulle dekorera med massa söta klistermärken. Ja, tror ni inte att jag satte klistermärkena upp och ner? Så att det ser ut så här. Alltså verkligen så här, jag hade, I had one job and I failed. Jag satte dem upp och ner. Så varje gång jag tar en bild måste jag hålla den upp och ner. För er. Ni tänker säkert nu, men det är bara att flippa skalet. Det går inte för att här är det utskärt för laddaruttag och knapp och så här. Det är det inte på den här sidan. Jag tror inte att det är, jag vet inte om det är helt symmetriskt så att man bara kan vända på det. För jag har tänkt typ så här, ska jag skära ut på den sidan och flippa, men ja, skitsamma. Nu ska jag fortsätta läsa och dricka min Fanta. Nu har klockan blivit 19 och det är dags för middag. Så jag har fixat mig lite så här, lockigt hår. Ska visa min outfit. Här har vi den. Allt det här är second hand. Och nu är jag väldigt hungrig, så jag ser fram emot mat. Och jag är sliten också. Trött. Mat. Här tog vi bild idag. Alltså det var fint. Med palmerna här. My look. Nu är det dags för middag. Vi är alla väldigt hungriga. Vi bad om kattbilder. Titta! Oj, vilken trött pojke. Kolla! Jag saknar mina pojkar! Alltså att det här är någons båt. Det är så sjukt. Det är så mycket pengar. Okej, den där slog allt. Vad 17. Alltså den är så stor. Nu är klockan typ 10. Vi är tillbaka på rummet efter att ha traskat lite. Och jag har köpt lite såhär gåvor till folk där hemma. Och nu så ska vi sova. Och i nästa vlogg ska ni få följa med på den här båtturen vi har bokat. Det ska bli väldigt roligt och spännande. Jag vet inte vad jag har att vänta mig. Så det blir kul. Men jag tänker ta avslut den här videon nu. Ta och gilla. Om ni tyckte om den här vloggen och mina Mallorca vloggar. Glöm inte att prenumerera. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs i nästa vlogg. Hejdå!